Måste se en Marvel-film. Man ska få se lite nu här, för nu är det nämligen Endgame. Det är dags att ta farväl i en, håll i där Steffo, 3 timmar lång film är det. Ja, det är lite men långt va? Lite långt. Ja. Det kan vi men det är sådana skämtande superhjältar. Nej, men det är bra. Nej, men det här är, alltså förra filmen, då vi har ju koll igen och jag, då utplånades halva universum. Halva styrkan av Avengers utplånades och blev till stoft. Oj. Hur ska de så nu läskigt kunna komma tillbaka och ge igen på Thanos? Spännande. Hur kan det gå till? This is Scott Lang. We met a few years ago at the airport in Germany. I got really big. Is this an old message? Ant-Man, I know you know that. It's the front door. That's me. Can you buzz me in? I like this one. Ja, man kanske ska, alltså, I like this one, säga så om en kvinna, men han menar nog inte illa, tror jag. Han menar bara att hon kan vara den som faktiskt kan frälsa gänget. Att, frågan är bara, hur ska de komma tillbaka i tid? Eller få tillbaka de som har blivit till stoft? Ja, jag spoilar ingenting här, utan det får ni se i filmen. Men är det värt 3 timmar i en biosalong? Ja, jag tycker nog att det är det, faktiskt. Jag tycker att det här, framförallt tror det eller ej, Steffo, men den är väldigt dialogdriven. Den här filmen. Det finns ju som vanligt en stor slutfight, men den är mycket dialogdriven och det är väldigt bra skådisar. De är riktigt, riktigt bra. Scarlett och allihopa här var. Och Guardians of the Galaxy som är liksom skämtdelen av det hela. Så jag ger den här 4 solar. Du får hata mig om du vill, men jag tycker det här är bra. Ingen inne, jag har inte sett. Nej, men det är 4 solar tycker jag. För att det är allvarsamt. Kul, mitt oerhört fram emot sen. Ja, missa inte det här. 3 timmar måste man ändå sätta sig vid kanten. Ja, så att du kan. Men jag höll mig. I 3 timmar? Ja, jag missade. Grattis. Vi ska gå över till en redan prisbelönt film. Ja, ytterligare verkligen dialogdriven historia. Hjärtedam, då, som det heter på svenska. Där då Trine Dyron, som vi sa, alltså, hon är ju världsklass. Alltså. Och som kommer hit senare idag. Ja, vad härligt. Ja. Grattis. Hon har allt, tror man. Alltså, pengar, status, bra jobb. Hon engagerar sig som på en advokatfirma över unga tjejer som är utsatta för övergrepp på olika slag och sådär. Men så kommer ju då hennes man då, som har en tonårig, äldre, lite halvgammal, så att säga, över tonåren. Så hennes styvson blir det? Hennes styvson. Mm. Och där går någonting över styr, va? Och vi kan se en scen där första incidenten, så att säga, bland de klippen jag valde så finns det här då som händer. Jag var nog inte helt så aktiv som du är, tror jag. Ostika. Amanda. Anton. Men jättetack för ölen och allting. Vi ses där hemma. Förför ju honom, helt enkelt. Alltså, här finns ju någon, för mig finns det lite i andra halvan någon gnagande känsla av konstruktion i manuset för mig alltså, som gör att jag, sen visar det sig, och det är utan att spoila för mycket, men det visar ju sig någonstans att hon är lite av en sociopat, och det är ju lite i sig kul att få se på filmen en kvinna som bärs åt på det sättet och som men, det hon gör är ju bland det elakaste man kan göra. Utnyttja någons känslor. Ja, men hon är fantastiskt bra. Hon är väldigt, väldigt bra. Men för mig, jag ger 3 solar. Jag tycker det här är bra, va? Men jag blir inte så att jag känner att men är det manuset som är tunt? Ja, men det är inte tunt, det är att det bara är lite konstruerat sådär. Att, men jag fattar att det är kittlande att göra en sån här story. Så att, men 3 solar får den. Mm. Neil Jordan ska vi gå till nu. Ni vet, han som för evigt kommer att bli kant för The Crying Game, som var så fantastisk.
Och det här, nu har jag gjort en thriller, en väldigt kompakt thriller på 90 minuter om den unga tjejen, grymma Chloe Grace Moretz, som hittar en handväska på tunnelbanan och återlämnar den till pianolärarinnan Greta. Och jag säger så här, det skulle hon aldrig ha gjort. Nu kollar vi. Shopley. May I? Bit like you. Promises a lot, then disappoints. Okay. I deserve better! Oh my God. I'm so sorry. You can't do this to me. To us. Are you a child? No, you're the child. You need someone to love. You need a mother to hold you. You love someone and you're afraid to love. We both know it's true. Don't you dare talk to me about my mother. Darling, don't you understand? She had to die. She had to die for us to meet! Are you out of your mind? Ja, alltså, Isabelle Huppert är ju också, på tal om Tredje Dyron, det här är ju sanslöst bra skådespeleri från bägge sidor. Och hon är ju lite här i filmen. Jag fick en känsla, utan andra jämförelse, med Jack Nicholson i The Shining. Behöver inte sminkas, utan det räcker att han fäller ner blicken och stirrar över sina buskögon. Hennes blick är så här, wow alltså. Det är tre rejäla solar till den här filmen. Alltså, det här så är en säljer man in en film. Hon är som Jack Nicholson i... Ja, för det är hon. The Shining, ja. Tre rejäla solar får Neil Jordan för sin thriller, alltså, för den är inte dum. Okay. Alltså. Men bara tre ändå? Alltså den drar några varv extra på thrillermomentet. Lite som Fatal Attraction med Glenn Close i badkaret. Va? Det är sådana effekter med som gör att den sjunker ner lite. Det förstår vi precis. Men vi tar lite sivande. Jag var på galapremiären, Siw Wennberg. Mm. Vi tittar. Alla de som först var för mig första åren, många av dem då, de vände mig ryggen totalt. För det gick så enorma rykten då att jag inte hade hållit måttet när jag är i Tyskland. Jag var sämre, hade börjat skrika, hade tappat rösten, var en stor diva och så vidare. De försörjde hela min tyska karriär. Det var ju faktiskt ett par år som det var kris i början på 80-talet. Och vi fick sälja allting, märkte jag, saker hemma här för att kunna existera. Fick sälja vårt sommarhus ute i Roslagen. Fick sälja vår bil också. Ja, Hon är förbannad. Och det enda som saknas är väl lite mera, vad var det som hände egentligen när karriären faktiskt tog halt? Den frågan står kvar. Annars är jag ju förförd av den här, alltså, så den får ju fyra solar av mig faktiskt. Ah, så pass. Hinner vi köra klippet ur Tigers Are Not Afraid? Ja, du kan berätta så tar vi bilderna. Okej, okay, ja. Det här är nämligen, visa gärna. Det här är ju en film om de här barn som försvinner i Sydamerika och som kommer bilda nu. Ja, vi tittar på. Ska vi köra? Det. Vi tittar. Ja, kan vi? Kan ta. Kör det då. ¿Qué pedo? ¿Los huascas? No. Ja, leta upp den här filmen på en liten kulturbiograf någonstans i Sverige om gatubarnens tillvaro. Den är fantastiskt bra. Fyra starka solar till Tigers Are Not Afraid. Mycket bra film. Flera starka, tre, fyra. Kanon, tack så mycket Ronny.